Hej! Spanien i fokus. Ja, hörrni, ni ser att jag är ute och går igen. Det var ju så att häromdagen så spelade jag in en vlogg där jag gick. Jag tänkte gå från Fuengirola till Marbella, men färden slutade i La Cala. Men den vloggen, den gav mig inspiration till att göra fler såna här vandringsupplevelser. Nu är det här naturligtvis en inspelad vlogg och idag är det den 29 januari och det råder perimeterkarantän i Marbella där jag befinner mig. Det gör att jag kan inte fortsätta det jag avslutade sist för La Cala, det ligger i Mijas. Men då tänkte jag att okej, det är en sån underbar dag så jag gör en annan sträcka istället. Jag går härifrån östra Marbella från området som kallas för Elviria och in till Marbella centrum istället. Det är ungefär 9-10 kilometer. Och så tänkte jag berätta en del intressanta saker som vi har på vägen. Och sen så småningom någon gång när den här perimeterkarantän hävs, då kompenserar jag, då lappar jag ihop den här sträckan som blir kvar än så länge från La Cala de Mijas och hit. Hur låter det? Vill ni följa med? Kom, kom då! Där är alltså stranden i östra Marbella som av de flesta initierade menar är den bästa i kommunen. Ni ser varför. De har precis gjort rent här också. De har faktiskt harvat stranden. Och jag är nästan alldeles ensam idag. Titta. Och varför är jag det? Ja, det är ju perimeterkarantän som sagt. Det är inte bara det att det är slutet på januari. Och förutom perimeterkarantän så är det alltså även till stor del lockdown i Marbella för att vi överstiger de här 1000 smittfallen. Marbella ligger på drygt 1200 smittfall. Så finns det de som menar på att man ska inte fixera sig vid smittsiffrorna för det är relativt. Vissa ifrågasätter de här PCR-testerna etc. Vad man inte kan komma ifrån, det är beläggningen på vården. Och som de flesta av er vet så är min egen fru, hon är undersköterska, arbetar på sjukhuset Costa del Sol. Hon kan intyga att belastningen på sjukhuset här i Marbella är den särklassigt högsta sedan pandemin startade. Det är en oroväckande tendens och det som vi gemene man kan göra det är att se till att respektera normerna vare sig vi tycker de är vettiga, trevliga eller inte, så får vi försöka dra vårt strå till stacken. Och kan man samtidigt gå ut och vandra på det här sättet och respektera normerna så är det dubbelt så bra. Häromdagen så visade jag ju utsikten ut över havet och man kunde se det afrikanska kustbandet. Idag är det lite disigare. Dessutom är jag ju nere på havsnivån nu också, då ser man inte lika tydligt. Däremot vad man ser, det är Marbella. Ser ni där borta? Det är Marbella stad, det är dit jag ska bege mig nu. Östra Marbella är känt för sina sanddyner vid kustbandet, inte minst Dunas de Artola. Men det sträcker sig längs flera kilometer och det är först på senare år som man har börjat ta tillvara på dem och skärma av områdena och fridlysa de här unika dynorna. Där jag befinner mig just nu så finns också en anläggning här som ni kan se bakom mig. Det här är inte vilken anläggning som helst, den är faktiskt regional, den tillhör Junta de Andalucía och är Tiempo Libre. Junta Andalucía har flera olika sådana här anläggningar som framförallt avsätts för pensionärer och för familjer med handikappade etc. Och det här är den populäraste i hela Andalusien. Ni kanske förstår varför. De har ungefär 150 meter ner till havet här.
den här sträckan så finns det privata villor, små hus, byggda de flesta på 60-talet, som ligger precis på stranden. Och de flesta av dem är faktiskt ganska små anspråkslösa hus, men läget, det går inte att ta fel på, det kan man inte klaga på. Privat grind rakt ut till stranden. Så är det ju ingen strandpromenad hittills där jag har gått. Jag har fått hålla mig på själva sanden, vilket inte är så dåligt det heller, åtminstone om man har rätt utrustning. Nu har jag kommit till början på det som har färdigställts som strandpromenad och en träbro. Och det här är faktiskt en svensk bro. Den är från Skellefteå. Det är levererat utav företaget Martinsons, som har gjort flera träbroar i Marbella kommun. Och vi har faktiskt gjort ett reportage om det på Sydkusten, så jag lägger naturligtvis in länken. Så har vi en villa, en lyxvilla som ligger precis intill bron här. Vet ni vem som bor där? Jag talar bara om det om ni inte säger det till någon annan, okej? Okay? Antonio Banderas. Precis. Den kända skådespelaren från Malaga. Han har sitt semesterhus här. Men säg inte att jag har sagt det, för stackaren, han brukar inte få vara i fred när han är på semester. Där stranden är som smalast ligger strandklubben La Cabana, som tillhör lyxhotellet Los Monteros. Det här är faktiskt Spaniens äldsta beachclub. Den fyllde 50 år för bara ett par år sedan. Och naturligtvis så var Sydkusten med på festen. Vill ni också vara med? Vi har såklart en video för det också. Börjar vi närma oss själva stadskärnan, och här låg en gång i tiden Camping Marbella. Det här är rester av semesterlägenheter som låg i första ledet, som är ganska risiga idag och i många fall har varit föremål för ockupationer. Och här är det meningen att man ska bygga en helt ny beachclub, för det är ett lyxhotell som ska uppföras här i östra delen av Marbella. Det är flera sådana megaprojekt på gång just nu här i stan. Här har Marbella kommun uppfört en hundstrand, och som ni kan se utav skylten så är den väldigt, väldigt fin också. Nej, nu är det faktiskt så att det är spanska och det markerar att det är slut på strand på hundpromenaden här. Fin, slut på hundstranden. Här är jag nu vid
den östra infarten till Marbella. Det här är den kända Marbella-bågen som uppfördes utav borgmästaren Jesus Gilligil, som jag har pratat om ett tidigare tillfälle i den här vloggen. Jag kan lägga in länken också. Det är den enda som finns kvar. Det fanns en infart borta vid San Pedro Alcantara också. Så, välkomna till Marbella! En av Marbellas mest kända symboler, El Cable, i Playa del Cable. Det här tornet, det var tidigare en kabinbana som förde järnmalm från bergen som man utvann ner till fraktfartyg här. Men precis här bredvid så finns en annan symbol för Marbella, nämligen det här, det är Banana Beach. Det här komplexet är urtypen för ett svartbygge i Marbella, fast i det här fallet nu är vitt. Det här saknar alla som helst tillstånd, det byggdes på 90-talet tack vare skilstyret och kommer inte att kunna legaliseras, så det hänger i luften om det faktiskt kommer att rivas någon gång, trots att det sedan flera decennier bor människor här som har köpt privat lägenheter. I sidan av Marbella-bågen så är faktiskt den östra infarten till Marbella stad inte den vackraste. Det beror på att det här är ett industriområde, La Ermita. Men man kan alltid hitta någon bil om man är ute efter det. Här är alla olika bilhandlare. Meningen är att hela det här området ska flyttas längre upp. Det ligger alltså i en av de mest attraktiva områdena precis vid havet. Meningen är alltså att industriområdet ska bort och här ska man bygga istället bostadsområden. Det är en av de saker som ingår i den stadsplan i Marbella som ju ogiltigt förklarades. Och som förhoppningsvis om några månader ska vara antagen i en av kommunen. Se vad jag har hittat. Mimosablom. Så här års redan. Ja, det är faktiskt så att det finns två sorter. Jag kan inte skilja på dem, men däremot så skiljer jag på dem för att den första som blommar, den luktar inte. Sedan framåt mars-april, då doftar den starkt. Och det är skillnad på dem. Den ena är en akasia och den andra är mimosa. Mimosa är i och för sig en sorts akasia också. Men vilket som, den är otroligt vacker. Jag hade en sån här i mitt barndomshem när vi växte upp i Torremolino, så hade vi en mimosa och den har präglat min barndom. Den är inhöljd i ett gul slöja. Då är vi i hamnen i Marbella, La Bajadilla, som är fiskehamn och även till viss del fritidshamn. Och inte minst så är det de gamla fiskekvarteren. Det finns fortfarande bostäder där fiskarfamiljer bor. Meningen var att det här skulle göras om rejält. Det här var ett sånt här mastodontprojekt. Hamnen La Bajadilla skulle med pengar från Sheikhen Al Thani, samma som köpte fotbollslaget Malaga. Det skulle göras om till en jättelik lyxhamn med bland annat möjlighet för kryssningsfartyg, mindre åtminstone kryssningsfartyg att lägga till. Det här gick om intet med alla de olika skandaler som har skakat Al Thani, så att fiskehamnen den fortsätter att se ut som den gör tills vidare. Här vid fiskehamnen finns en mängd bra fiskerestauranger, strandrestauranger, som tyvärr alla är stängda just nu på grund av att det är lockdown. Vet ni vad strandrestaurang heter här nere i södra Spanien? Det kallas för chiringuito. Chiringuito som är ett ord som också kan översättas som litet tillhåll. Det behöver inte vara just en restaurang. Man kan ha en liten chiringuito om man har en liten business till exempel. Jag har kommit in till centrum i Marbella. Det här är Avenida del Mar. Och längst uppe vid den så finns Alameda-parken. Och så är det en mängd statyer här som tillskrivs konstnären Salvador Dalí. Jag märker att den här vloggen idag blir faktiskt rätt så personlig. Nu ska ni se. Om ni ser bakom mig här. Ser ni att det står Massage Thai där borta?
Där fanns resebyrån Viajes Marsans tidigare. Och där arbetade min far när han var Spaniens chef för Ringresor och Klubb 33 i början på 70-talet. Och där har jag också arbetat faktiskt som ekonomichef för fritidsresor. I det här fallet då i början på 90-talet, 1990 för att vara mer exakt. Så både min far och jag har jobbat här. Här på strandpromenaden har vi Marbellas anrikaste restaurang Santiago. Den har drivits i nästan 50 år av Santiago Dominguez. Gift med en svenska faktiskt. Han har en son som är läkare vid Karolinska sjukhuset. För ett par år sedan så sålde han sin verksamhet och gick i pension. Men jag tror att han fortfarande är involverad på ett eller annat sätt. Även om just nu så är Santiago totalstängt som de flesta varor och restauranger. Det här är fritidshamnen Virgen del Carmen som för övrigt också är fiskarnas skyddshelgon. Fritidshamnen i Marbella har gått troll i. Man har aldrig lyckats riktigt få till det. Man har gjort olika reformer. Själva hamnen är väl okej, men det är just nöjesområdet här som har varit ganska tjaskigt i omgångar. Nu är det lite bättre än tidigare. Men man har som sagt inte lyckats få upp nivån. Kanske beroende på att Marbella också har Puerto Banús. Och kanske det är lite väl mycket att ha två stycken lyxhamnar i samma kommun. Sen har de ju Cabo Pino dessutom för övrigt. Det har kommit till centrala Marbella och slutmålet för dagens vandring. Det har varit helt fantastiskt. Jag hoppas att ni också tycker det. Innan vi skiljs åt ska jag faktiskt berätta en sak. Fyren är ju känd. De flesta känner till den som bor i Marbella med omnejd. Men den här byggnaden som är på min vänstra sida, det är Marbella dos Mil. Och just vid den fasaden hade Sydkusten sin redaktion under ett flertal år, slutet på 90-talet faktiskt. När vi skaffade vår första digitala kamera och vår hemsida 1997, då la vi upp dagens utsikt varje dag. Så kunde vi dela med oss av den fantastiska utsikten vi hade från redaktionen över stranden, havet, Gibraltar och Afrika. Hoppas att ni har tyckt om den här vandringsturen. Jag återkommer imorgon med nya grejer igen. Ta hand om varandra tills dess. Hasta la próxima.